Nu ska vi visa några axiom och några satser för geometri som kan vara användbara. Det här är ett. Mellan två punkter finns en och endast en linje. Så om man drar en punkt där och en punkt här så finns det bara en linje som kan gå emellan dem. Ska jag försöka rita det här. Det är den här linjen då. Den är väl kanske inte så användbar ofta, för jag tror man tar den här för givet lite. Men det kan vara bra att veta att det är ett axiom i alla fall. Sen ser vi att alla linjesegment kan göras längre. Och det är en sats som handlar om konstruktionen då. Att vi kan fortsätta den här och göra den här längre. Oj, så. Alla linjesegment kan göras längre. Sen har vi den här, den är ganska intressant. Jag har fått upp en figur på den så att du ska förstå vad som händer. Och då har vi dragit ett linjesegment L1 och ett linjesegment L2. Vi kallar dem linjesegment för de är inte oändligt långa här då. Ser vi att de är oändligt långa. Och en linje är ett linjesegment som är oändligt långt kan man säga, eller obegränsat hur vi beskriver det. Om vi drar en tredje linje här emellan, kallar den L3. Och så tittar vi här på de här vinklarna som blir här inne. Det finns ett begrepp för det, det heter interior angle på engelska. Men om summan av de här är mindre än 180 så kommer L1 och L2 skära varandra om de är obegränsade i båda riktningar. Så om de här är mindre då kommer de här liksom tids nog gå ihop så. Kommer de skära där borta någonstans. Om den plus den är mindre än 180, och det tror vi på då. Men den här har varit lite kontroversiell genom historien. Det har faktiskt funnits motexempel när man inte använder den här. Det är det så kallade parallellpostulatet. Men för vanlig geometri så gäller den och då använder vi den. Så länge vi har någon slags euklidisk geometri kallar vi det då. Den är inte krökt och sånt. Men vi behöver ju inte gå in i detalj på det betyder. Så just nu kommer den här kunna vara användbar ibland. Om V1 plus V2 är lika med 180 så är L1 och L2 parallella. Jag tror det här gäller, jag är lite osäker. Inte ens hundra på om det är sant. Och jag vet inte ens om det är ett axiom eller vad det ens är överhuvudtaget. Men det stämmer säkert så. Vad jag också ville poängtera med detta är att ibland kan vi anta saker och tro att de är satser, så behöver de inte vara det, men det behöver inte betyda så mycket för den bevisföring vi gör nu. Det viktigaste vi ska lära oss med den här bevisföringen är att vi måste använda saker som vi redan vet för att visa någonting vi inte vet. Sen om det här nu råkar vara fel, det är väl en annan femma, men de har i alla fall sagt att man använder det, så kan vi säkert tro på det, så kan man säkert bevisa det någon annan gång. Så det är lite poängen med det. Ska vi gå vidare till några satser då? Den här är ju välkänd tror jag. Här, vinkelsumman i en triangel. Om vi tittar på en triangel och tar summan av tre vinklar så är det 180 grader. Den går ju bevisad av sin sats. Kan vi kalla det vinkelsumma i triangel. Den här vet nog alla om tror jag. Det är väl nog en av de populäraste satserna man lär sig från högstadiet tror jag. Och Pythagoras sats också. Det är väl de två ungefär som man kan. Sen har vi den här basvinkelsatsen. Den säger att om A och B är lika stora, det vill säga längden av A är lika stor som längden av B, så är basvinklarna lika stora, V1 och V2 här. Men det omvända gäller också. Därför kan vi uttrycka det som en ekvivalensrelation. Det vill säga att A är lika lång som B, om och endast om basvinklarna är lika. Det betyder med andra ord att om de är lika stora så är de lika långa, och om de är lika långa så är de lika stora. Det är en ekvivalensrelation mellan de här två. Och det är en check sats att kunna. Sen har vi säkert några fler satser också, men det var väl de här jag kunde komma på nu i alla fall. Och de här två i synnerhet är användbara. Sen finns det något som jag inte riktigt vet är en sats, men jag tror det. Kanske en definition också, lite osäker. Men om vi drar en rät linje så här, och så tittar vi på den vinkeln. Så är den vinkeln 180 grader. Jag vet inte om det är en sats eller en definition eller ett axiom. Det kanske ingår i definitionen av vinkelfält. Jag vet faktiskt inte, men vi använder det i alla fall. Så att en vinkel är 180 grader där. Man kan säkert bevisa det också, för om man vet att det här är 360, då är det 180 grader här borta. För att de måste vara lika stora eller något sånt, jag vet inte. Och om man kan visa att de här är lika stora, då kan man ju visa att de är 180 vardera, eftersom ett helt varv är 360. Så att jag vet inte. Men vi kommer behöva använda det här i alla fall, det här påståendet, vare sig det är en sats eller ett axiom. Kanske en definition, man kanske definierar vinklar så här, att den vinkeln är 180 och så. Får man hitta alla andra vinklar sen. Men med hjälp av några av de här så ska jag nu visa uppgift 1105. Ska vi se här.
Här har vi lite kladd från ett annat kladdpapper här. 11.05 i boken här. Den ser vi här uppe. Den säger att triangeln ABC är liksidig. Visa att U är lika två gånger vinkeln BAC. Och vinkeln BAC är BAC, det menar man den vinkeln. Så vi ska visa att om vi tar den här vinkeln och multiplicerar den med 2, då får vi vinkeln U. Vi ska visa att det gäller. Ja, då kan det alltid vara bra att göra en kopiera uppgiften, skriva av den helt enkelt. Nu vill jag ha ett papper under det här, kanske blir det jobbigt att skriva. Så då skriver vi av den. Vi behöver bara ha en skiss på den, men inte vara så noggrant. Här har vi dragit en rät linje och det här kallar de vinkeln U. Och så säger vi att alla de här är lika långa och drar man en sån streck där. Så. Kan vi skriva ut de här punkterna också. Den punkten kallar vi punkten C och den kallar vi A och den kallar vi B. Och så sa vi att den här vinkeln, det vill säga BAC, den vinkeln, den här vinkeln gånger 2 ska tydligen vara lika med U. Och vi ska visa att det gäller då. Och då börjar vi med att använda basvinkelsatsen. Eller jag hade börjat med det. Basvinkelsatsen säger ju att 2 basvinklar måste vara lika. Vi kan titta på de här två, om den är likbent helt enkelt. Så om den är lika lång som den, vilket det är nu, så måste den vinkeln vara lika stor som den. Så om vi drar en vinkel här, och så, då måste de vara lika stora här. Så. Vi kan också tänka det genom att vi roterar figuren så här. Det kan vara lättare att se då. Så ser vi att den är ju lika lång som den. Så då måste den vara lika stor som den. Så då vet vi att den här är lika stor också. Så då har vi ju redan nu med basvinkelsatsen, använder den 2 gånger, så har vi visat att alla liksidiga trianglar har också lika stora vinklar. Så om alla sidor är lika långa, då är också alla vinklar lika stora. Så det var det som gav det här. Och då kan vi kalla den här vinkeln x för att det är lättare att skriva. Vad kallar den x här? Då vet vi att x plus x plus x är lika med 180 grader. För det där säger ju vinkelsumman i triangeln. Då vet vi att 3x är lika med 180 grader. Och då vet vi att x måste vara lika med 60 grader. För vi kan dividera med 3 på båda sidor. Så alltså har vi nu visat att vinkeln x är 60 grader stor. Det behövde man faktiskt inte göra för den här uppgiften. Man hade inte behövt räkna ut hur stor vinkeln är för att lösa det. Men jag valde att göra det nu för att jag kunde. Den ska vi inte ha med i slut här. Så då är den vinkeln 60 grader. Om vi då kan visa att den är 120 grader, då är vi ju klara va? För då är ju den dubbelt så stor. Och då kan vi titta på, det här är en rät linje här. Så då måste hela den här vinkeln vara 180 grader. Så en konsekvens av att det är rät linje. Ja, ska ju särskriva detta. Inte ihop. En rät linje. Så vet vi att x plus u måste vara 180. X plus u är lika med 180 grader. Och om x plus u är 180, vi vet att x är 60. Då får vi att 60 grader plus u är lika med 180 grader. Och då kan vi subtrahera 60 grader på båda sidor. Så då får vi att u är lika med 120 grader. Och 120 grader kan vi ju faktorisera som 2 gånger 60. Och eftersom vi vet att vår vinkel x är 60, så kan vi skriva det här som 2 gånger x. Alltså har vi visat att u är lika med 2 gånger x, och då var det vi skulle visa. Eftersom vi vet att x var samma sak som vinkeln BAC, för det var det vi kallade den. Så då har vi visat att u är lika med 2 gånger BAC. Och då har vi visat, ja, då har vi visat det de sa i uppgiften helt enkelt. Jag behövde använda 3 satser eller definitioner, eller 3 påståenden i alla fall. Nu vet jag inte ens om det här är en sats eller en definition. Så det spelar ingen roll, vi vet att det gäller. Vi behövde använda basvinkelsatsen. Vi behövde använda vinkelsumman i triangel. Och vi behövde veta att vinkeln på en rät linje är 180 grader. Det var de 3 vi behövde använda. Går det säkert att visa den här på något annat sätt? Man kanske bara behöver en sats då, eller så vidare. Men i vilket fall så behöver vi något. Vi kan inte visa att det här stämmer. Vi kan inte lösa uppgift 11.05 utan att ha något. Så för att visa att någonting gäller så måste vi börja med något från början. Och då börjar vi med de här satserna då. Så, de här påståendena i alla fall. Man kan säkert göra det med andra påståenden, man kan visa det på andra sätt. Det brukar ofta vara så att det finns väldigt många olika sätt.
Att visa att någonting stämmer. Mm. Och sättet att ta sig dit, det är där hela kreativiteten ligger. Svaret vet vi redan i någon mening. Nu kan man ju titta i uppgiften här. De har ju sagt att det stämmer då. De bestämmer att det stämmer. Så vi vet ju svaret redan. Men hela kreativiteten och problemlösningen ligger ju att komma på ett sätt för att visa att det stämmer. Och det är det som är karaktäristiskt för bevisföring då i matematik. Och det här är lite om matematikens källkritik kan man säga. Så det var allt om... allt jag tänkte visa i alla fall. Det var inte allt om, men det var allt jag tänkte visa om bevis inom geometri. Att vi behöver inte hålla det mer avancerat än så här, men man får göra dem mer avancerade om man vill också. Men det här nivån räcker alldeles utmärkt för att visa att det här stämmer. Tack!